Ja, hej hej och välkommen till min kanal, det är jag som är Figgen och det här är Batman Arkham Asylum. Där vi har två nissar som står och kaxar sig. Aj, hörru. Inte ta upp vapnet där så du borde så... Aj. Hörru. Kaxig. Sluta med det. Wow, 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 du har en polare. Hej, hej. Det är kul att han har polare. Då så. Då är vi inne i The Mansion. Administrationsbyggnaden, I guess. Hopp. Jag bara antar att jag ska hit. Aha! Aha! Hoppa, här var det drag. Hoppsi. Kolla här. Har jag skada? Jag måste testa. Nej, det gjorde jag faktiskt inte. Jaha, det var en sån där. Hello? Okej. Joker here with a little update for you all. First, the good news. We have Dr. Young. Skjutvapen. Yes. Bad news. She's not talking. She's in the documents somewhere in the mansion. Hey, hey. Bob. I got a plan on 6 minutes in a time. Taking time, search every nook and cranny. Oh, hey. Waha! Hey, hey. Jädrar vilken kombo! Och så miss... Oho, jag trodde jag skulle missa den. Aj, där missade jag den. Nästan 30. Smask. 30 fick jag. Ja, det var ju bra. Den där ser inte så svår ut. Hopp. Ska vi hitta papper alltså. Okej. Fel knapp, sorry. Hallå, uppsi, hoppsi. Det är inte så mycket fighting i det här spelet egentligen. Thank you. Det är mest upptäcka känns som. Fel knapp. Det här känns onödigt kanske, men... Nej, det var inte dit jag ville. Jag ville bara kolla in där. Ta det lugnt, lille Batsy. Batsy boy! Ja. Det här är stängt. Det här är inte stängt. Hörru. Hallå. Där. Hallå. Hallå. Du hade ju en markör där. Lillevän. Ja, spindeltjosan. Det är inte riktigt vad jag ska göra med dem där faktiskt. Oh well. Högt i tak i alla fall. Sen då. Här. Wow. Batman snurrar runt. Så inte hota folk med vapen så där, Bosse. Uh-oh. What's that collar do? Why is it making that noise? It's the suicide collar, but it sounds weird. Okay. Suicide collar. Well, they've got some other name, but well, we just use them to monitor patients' heartbeats. If it drops too low, the alarm goes off and a crash team rushes in. Okay. And so does my crew if you trigger one. Standing around in the let's see. Ah, the West Wing. They'd be there now if they weren't busy knocking a little sense into cash. I'll tell you what. I won't spoil the surprise and let them know you're coming. Hmm? Okay, Joker. New upgrade available for Batarang. Let's see vilken är det då. Där. Sonic, turn blah blah blah. Okej, okay. Luring targets. Ja, what else? Ja, eller hade jag en uppgradering? I don't think so, va? Nej. Cash is in the next room. Sounds like he's taking a beating. You better help him. Okay. I'll take care of it. You stay here. Yes. Vart är the next room då? Är det upp här eller? Hmm, det här kan jag inte öppna nu tror jag. Är det här the next room? Joker on the radio. Tell him he's not talking. Tell us whether. Hello. Vad gjorde det här då? Ah, fel knapp. Whoopsie popsie. Aj, shotgun i ögat. Aj, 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 aj. Jag har ont. Joker won! Loser, loser, loser. Ha! Mm. Första gick bra. Hit him again, harder! You're gonna need more than that. Långsiktigt. Bam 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 bam. God, I found someone. Over here. Over here. What happened to you? What are we gonna do? Shut up and keep looking. Oh God, I lost him. Batman, can you hear me? Shut the bat. Hey, hey. Ser du mig här? Du tittar på mig väldigt mycket. Sluta med det. Find Dr. Young and her notes. Has anyone actually checked off one of those tasks yet? Kille vännen. Gud, vad kul att ni samarbetar. Ja, Ada. Man, someone should get rid of this dusty crap. Oh, hej. Huh? Aj, aj. Nej! Jag flögade ju! Yes, hello, hello! Mwah! Harley. Ta det lugnt, försiktigt. Här borde vi kunna göra inverted. Hallå! Oopsie. What the? He's up there. I lost track of him. Det gjorde jag. För att du är dålig. the boss. Get over here, everyone, on me! Inte jag skulle kunna ha där runt I två. Skit I där du. What do we do now? We've got to find him or we're next to him. Leave him here. Spread out and find the bat. Find the bat. Hold up, I'm coming with you. Up. The bat. What are you doing? Ah! Scared yet? Tre nissar kvar. De har ganska hög puls. Hey, get off me! Get away from me! Get away! Oh God, where'd it go? Terrified. Era små nissar. Don't forget, those collars will tell me when you pass out. I know how fortunate. Good. Oj då, hörra! Var det bra eller? Vad var det? Hehehehe! Gå du vägen då, där är du. Varför får jag inte en glide på dig? Där. Hallå boy! Boom! Area clear! Oh, not anymore. Stay silent and I'll be back. Thanks. Where did Dr. Young go? I told her to run. He's told her to run. I told her to go to her office and hide. Okay. Does she keep her records there? I guess. She was pretty desperate to get in there. Her office is over there. How long ago was this? I need to find her notes before Joker gets his hands on them. 20 minutes, maybe more. What's so important about the notes? Skit I där du. Joker wants them. That makes them important. Stay here. I'm going to find her. Not a problem. I'll try the radio, see if anyone else is around. Thanks for the help back there. Hello. Hello. If anyone is on this channel, please respond. Arkham Control, can you hear me? Restricted files. Huh. Arkham Control, you copy? Over. Huh. Central Control, please respond. Wait. Opa! Huh. Where am I now? Up. Patient interview 1. Patient was referred to me after the incident with Dr. Murphy. He appears to have suffered a breakdown of sorts. I believe it was brought about after the loss of his wife and child. As yet, the patient has been unable to speak. Continued observation shows little mental activity. It's as if the shock of what he saw triggered his mental collapse. There's someone in here! It's him. We found him. Break down the door! Note to self. As ever, it is difficult to continue my research under such conditions. Step away from Dr. Cole! Now! Get down on the ground! We found him. Someone get a medic. Oh, God, what's he done to him? I don't know. Up. Hurrah. Drar! Vi drar vidare. Oh, det var inte mycket roligt där. Ah, lite en sån där, okej. Thank you. Oh, you found that one. Sorry, it wasn't much of a challenge. I was running out of time. Det säger jag. Nu får jag en upgrade, tack så mycket. Jo. Batarang power. Nej, det är ändå uppgraderat. Vi kör en hälsa till, tror jag. Arr! Thank you. Där, okej. Han pekar ju liksom åt höger. Äpplet. En liten weva i manteln där, du. Vänster här då, eller? Också så här jädra tratt. Där är en dörr också. Den här ser ju körd ut. Eller vänta, kan jag dra ner väggen? Nej, jag fick för mig det. Men det kanske man får sen. Jag vet inte. I'm back. Hello? Hello? Someone please respond. Sån här då? Hello? Scanning. Going after the notes yourself, eh, bats? Good luck. I've got a crew working over the doctor as I speak. He's the fourth out of us. Not to mention the army of clowns ripping this place apart. One way or another, the formula will be mine. Please put it down there. Climb. Och climb. Jaha, det var idiot. Var kommer jag ifrån nu då? Jag tappar bort mig helt. Var det inte härifrån jag kom? Ja, där. Blind. Där är en dörr. Den såg inte jag. Den stängd dörr. På något sätt tas över det här gallret. Varför skulle jag vilja gå hit då? Det är konstigt. Det här är bara en secret rum, eller? Ah! Spindelnät. Spindelnät. Bum, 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 bum. Titel. Hold on! I think I've got it. Yeah, you said that 10 minutes ago. You could be the one to tell him. I'm not gonna. It'll be open any second. Damn it! You're an idiot. Joker's not gonna be happy, and you know what that means. Wait, just shut up! Hallo! Goodbye. Anastam. Joker's thugs were trying to get into that office. It looks like they couldn't get through the main door. Got to find a different way in. There. Up, up. Här låg det bara döda råttor. Här tog det stopp. Dr. Young. Someone has already got to the safe. Dong, dong, dong. The question now is, who opened it? No sign of forced entry. Whoever opened it knew the combination. Let's see. Good. Dr. Young got to her notes before Joker. She's taken them to hide somewhere. I need to follow her and find out where she put them. Kära tittare, gör så att vi stannar här för idag. Tack så jättemycket för att ni har tittat. Lämna gärna en kommentar. Vad tycker ni om det här spelet än så länge? Glöm inte att tumma upp klippet och prenumerera om ni inte redan gör det. Så ses vi imorgon i något helt annat. Hej hej!